Det har satt hårt in till slut. Ja, det gjorde ju det. Vi släpper in ett litet slarvigt mål där i tv-provet i mitten där, så att det var skönt att sätta den där avgörande där fyran. Andra perioden, var det säsongens bästa period? Ja, rent underhållningsmässigt så var det väl det. Jag tycker vi snurrar på bra i anfallszon, precis som vi har velat göra hela säsongen nästan. Och alla kedjorna tycker jag alltså bidrar med det de är bäst på. Så att, det kan jag hålla med om att det var en av de bästa perioderna. Det blev tredje segern på hemmaplan under ordinarie tid, om man säger så. Rätt viktigt att börja vinna under den tiden hemma. Ja, vi har haft en liten dålig trend här hemma. Det har inte alls stämt med det vi vill göra. Men nu tycker jag ändå de detaljerna vi måste jobba på har vi blivit bättre på. Vi har blivit mer kontinuerliga i vårt spel och gör samma saker och rätt saker hela tiden. Så att, det känns bättre. Och du själv, hur känner du dig? Jag känner mig frisk, pigg i benen. Jag tycker som idag när jag spelade med Simon och Alexander Bergström, det var väldigt roligt faktiskt. Vi hittar varandra väldigt bra, snurrar på bra i anfallszon, så att, det känns bra faktiskt. Är du i närheten nu av fjolårsformen? Nej, inte riktigt, men det kommer, det kan jag säga. Än en gång, grattis. Tack så mycket.